Det är ju ett troligt sabotage i vår ekonomiska zon. Det vill säga det är inte inom Sveriges territorium. Och det är ju därför som vi också har varit väldigt noga med att informera till exempel NATO och EU. Eftersom det här är en så att säga, internationell incident. Bara det förhållandet att det här har hänt och bara det förhållandet att vi står här idag och bara det förhållandet att man i Danmark har haft en liknande presskonferens är ju ett tecken på att det finns en säkerhetspolitisk dimension i det här. Och vi har ju då också genomför ju också då beredskapsanpassningar med anledning av detta, så att självklart påverkar det. Vi har ju i hela vägen sedan Rysslands invasion av Ukraina och starten av vår diskussion om en NATO-ansökan varit medvetna om att det finns en förhöjd risk för olika former av hybridattacker eller sabotage. Så att det här finns ju sedan tidigare en ökad vaksamhet från svenska myndigheter. Vi gör ju de beredskapsanpassningar inom Försvarsmakten som vi anser är nödvändiga. Och i det här fallet så handlar det ju framförallt om möjligheten att lösgöra marina enheter i den händelse att vi anser att det är nödvändigt. Det har etablerats ett samarbete mellan svensk och dansk marin där vi gemensamt följer den här utvecklingen och där vi också har bestämt oss för att gemensamt hantera den här situationen. Avslutningsvis, vem eller vilka kan tänkas ligga bakom den här typen av sabotage? Ja, det är för tidigt att säga, utan det här behöver naturligtvis noggrant utredas.